Välkomna tillbaka. Ja, den ukrainska civilbefolkningens situation i de rysk-okkuperade områdena har ju länge varit dold i mörker. Men allt eftersom Ukraina vinner tillbaka mark så framkommer gräsliga vittnesmål mm, om tortyr, sexuella övergrepp och rena avrättningar. Vi säger Välkommen, till Stefan Ingvarsson, som är analytiker på Centrum för Östeuropa-studier vid Utrikespolitiska institutet. Välkomna. Många av de här Tackar. historierna om tortyr och övergrepp kommer då från de så kallade ryska filtreringslägren och det här är något som har funnits under en, en längre tid, längre tillbaka än 2022. Berätta om, om dessa läger. Filtreringsprocessen är ryssarnas eget namn på en process där man skannar civilbefolkningen och letar efter de som eventuellt är lojal, fortsatt lojala med Ukraina, de som har någon koppling till Ukrainas väpnade styrkor. De som uppvisar jag vet inte, tecken på vardaglig patriotism, har någon tatuering med ukrainska symboler eller någonting liknande. Och de vill man så att säga, filtrera bort från den civilbefolkning som man vill assimilera in i Ryssland. För de här territorierna ska ju annekteras och bli en del av Ryssland. Och då, vi pratar då om bassregionen. Vi pratar om en filtrering som pågår överallt eh, under eh, rysk ockupation. Ibland handlar det om en vägspärr, men så fort en misstanke väcks om att den här personen kanske är för patriotisk eller skulle kunna vara en del av en motståndsverksamhet eh, eller bara är en äldre dam som undervisar i ukrainska och inte tänker ge med sig. Det kan räcka. Det kan räcka. Det finns mm. kulturarbetare, lärare, vetenskapsmän som har försvunnit. De tas då vidare till lite mer stränga filtreringsläger som ofta befinner sig på de områden som Ryssland har kontrollerat redan sedan 2014 i Donbass. Och I dessa läger så vet vi att det pågår en systematisk tortyr under förhör men också en insamling av falska vittnesmål om påstådda ukrainska krigsbrott där man torterar, hotar, pressar de som befinner sig där att vittna framför kamera. Men man skannar också efter personer som man vill deportera in i Ryssland. Därför att någonstans mellan 2 till 3 miljoner ukrainska medborgare befinner sig nu på ryskt territorium. Och dessa personer är de då som har passerat den här filtreringen och som anses kunna assimileras med eh, den ryska majoritetsbefolkningen. Mm. Och det här är personer som kanske har mer eller mindre utan tvång eh, följt med och bussats in i Ryssland. Men de har heller inte erbjudits några andra alternativ, så det är väldigt viktigt att liksom betona detta, mm. att det här är människor som antingen befinner sig vid frontlinjen med fara för deras liv, mm. eller så erbjuds de en buss in i Ryssland. Och de som gör motstånd, då, så att säga. vad händer med dem? Vi vet inte så mycket. och Det är väldigt viktigt att poängtera att eh, anledningen till att situationen under rysk ockupation är så underrapporterad är ju för att det inte finns några journalister, det finns inga observatörer på plats. utan Det enda vi har det är vittnesmål som vi kan pussla ihop en bild av. Mm. Och vad, vad säger vissa av de här vittnesmålen? då? Vittnesmålen talar om systematiska övergrepp, tortyr. Förhören använder sig ofta av tortyrmedel. Också att man, de som befinner varan för lojala med Ukraina fråntas sina barn eller hotas eh, med hjälp av sina släktingar. anhöriga. Man hotar dem att döda eller skada deras anhöriga för att tvinga dem till samarbete. Allt detta finns det vittnesmål om. Mm. Och, och vi nämnde också rena avrättningar. Vi, Ren avrättningar och Rena Det vet vi också från de befriade territorierna där vi har hittat bakbundna civila som har avrättats. Och det här är Spåren av avrättningarna i det vi har sett från de områden som Ukraina har återtagit, mm. medan de som då tagits till läger och kanske hålls internerade i sådana läger än idag. de vet vi ju nästan ingenting mm. om. Nej. Sexuella, då, också sexuella övergrepp Sexuella eh, övergrepp, både mot män och kvinnor, det finns flera vittnesmål om det. Och det är ju också en del av den systemat systematiska förnedringen av tortyren, av, av hoten som de här människorna utsätts för. Mm. Dessa som då har bussats in i Ryssland, försvunnit där på något sätt... Vi ska undersöka det. Inte kanske med fysiskt tvång, men, men det är inte heller frivilligt som de har skickats in dit. Det här är ju någonting som kommer utredas som ett krigsbrott därför att det är, enligt internationell rätt, så är det olagligt att föra civilbefolkning in till det egna landets territorium från det andra landet under ett krig. De här personerna förs enligt många vittnesmål framförallt till den ryska fjärran Vi har en karta. Ja, en karta här. Det är långt bort mot Stilla havskusten mot Japan, gränsen där mot Japan och Korea och, och bort mot Det är världens största land, Ryssland, så att det, det finns rätt mycket yta. Och ja, och det här är också orter som eh, har minskat i befolkning. Det är avfolkningsbygd. Så att man räknar tror jag, med två saker. Det ena är att ha Ukraina så långt borta från Ukraina som möjligt av säkerhetsskäl. Eh, men också befolka områden som många ryssar har lämnat de senaste decennierna med en ny befolkning och där försöka assimilera dem och bli ryssar. Det är liksom det som är tanken? med Hela det här. idén med det här kriget är att Ukraina egentligen är samma land som Ryssland och att de ukrainare som envisas med att de är någonting annat det är de man på något sätt måste filtrera pressa, mm. kanske, kanske avrätta, kanske avlägsna från resten av befolkningen så att de som är beredda att bli så att säga, vanliga ryssar eh, ja, mm. kan, kan tvingas till det. helt enkelt. Mm. Det här Systemet med filtreringsläger, är det något som Ryssland eller Sovjet använder sig av tidigare i andra områden? Begreppet har sina rötter i andra världskriget och i de områden som Sovjetunionen erövrade i slutet av kriget i Östeuropa och i västra Ukraina, bland annat, där man filtrerade befolkningen för att få bort sådana som eventuellt skulle utgöra ett hot mot den sovjetiska staten eller oönskade element i Sovjetunionen. Sen har det här fortsatt under de två Tjetjenienkrigen där civilbefolkningen på samma sätt skannades i filtreringsprocesser filtreringscentra för att försöka identifiera vilka som fortsatt är lojala med de tjetjenska självständighetsrörelserna. Så Det här är, har blivit ett etablerat system i, i Rysslands sätt att föra krig. Mm. Och det vet vi också att den här filtreringen började dag ett det vill säga så fort- den ryska fronten gick in på eh, Ukrainsterritorium territorium så gick personer ansvariga för att skanna befolkningen och identifiera personer som, eh, ja, som är oönskade. Det började liksom direkt och har pågått hela tiden. Finns det någonting omvärlden kan göra? Det är att sätta press på Ryssland, utreda de här krigsbrotten. Det finns många initiativ just nu som hjälper till exempel journalister andra mm. som kommer i, i kontakt med de här typerna av vittnesmål att säkra så att de går sen att använda internationella brottsmålsdomstolen i den internationella brottmålsdomstolen i Haag. Gräsligt, men viktigt att belysa. Ett stort tack, till dig Stefan Ingvarsson. Tack.